och välkomna tillbaka till en ny video. Så sitter du inte så långt bak jämt. Jag skulle sitta bekvämt. Ja, nej. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Och med Tobbe. Det var länge sedan. Ja, det var länge sedan. Och därför vi ser ut som vi gör det för att vi ska på match. Inget annat. Vi tänkte göra en sån här... Jag vill säga land och stad, för jag tror att typ själva leken heter så egentligen. Men de på YouTube säger... Say anything challenge. Jag har gjort lite lappar här med olika grejer, de gjorde jag för länge sedan. Där det står typ, om man säger så här, stad. Då ska man säga städer, typ att jag säger en stad, du säger en stad och så. Sen får man liksom inte tveka, alltså tänka för länge, eller säga samma. Eller så, det ska gå lite fort liksom. Ja. Jag börjar då. Okej, okay, börja direkt du. Jag började. Nu ska jag se här, vad svarar på den här? Artister. Artister. Okej, kör. Angry Fist. Men det är ju ett band, det är inte det? Nej. Får man säga band också, eller vadå? Är inte Angry Fist ett band? Nej. Det är det väl? Nej. Nej. Men, nej, men får vi säga band eller inte? Nej. Nej, men det är ju ett band. Nej. Nej. Ah, ja, Lady Gaga. Warface. Rihanna. Bruno Mars. Håkan Hellström. Thomas Leva. Oj, 24. Madonna. Nej, Akon. Eminem. Shirley Clamp. Snoop Dogg. Oscar Lindros. Emil, nej, fan heter han? Nej, nu tycker jag faktiskt att nu Act of Rage. Jag tycker tiden var ute. Du sa Emil och sen så gick det till ett halvår. Ja, ja. Ja, nu 1-0 för dig. Ja, det tycker jag faktiskt. Men hallå, Angry Fist och Warface, det är väl ändå band? Nähä, är det en person? Ja. Okej, nästa. Blommor! Ska jag börja? Ja. Krokus. Lille Convalli. Nu solros. Tulpan. Ros. Solros. Det sa jag! Sa du? Jag sa ju det precis! Seriöst Tobbe, vad sämst det var! Ja, jag sa, det var det första jag sa! Du ska liksom inte härma, du ska komma på egna. Skådisar, men sånt där kan jag inte. Vad sa du? Skådisar. Ja. Kör! Will Smith. Johnny Depp. Bill Skarsgård. Gustav Skarsgård. Alexander Skarsgård. Nej, jag skulle säga det! Det här är en Brad Pitt. Sa inte du det? Nej. Orlando Bloom. Jason Smith. Eller, ja, han heter så, tror jag. Will Smiths son. Ja. Heter han inte Will? Nej, jag Will Smiths son, heter han Will. Ja, nej, jag vet inte. Nej, jag vann. Okej, du får. Jag tror inte jag skulle vinna skådelsen. Jag tror han heter Jason Smith. Men alltså, det finns ju så jävla många, men det, jag, man får gärna släpp. Kolla inte. Då tar vi... Okej, jag ska bara säga det. Ni som har hängt med här ett tag, jag har ju ingen lokalsinne att inte säga det. Jag har inte heller, men jag kan ju inte det här med geografi och typ länder och städer och så. Alltså, det, som jag säger, alltså, jag kan inte det. Nej. Som det här med, ja, det här exemplet som du fortfarande mobbar mig för. Jag trodde att Kiruna låg i Afrika, för jag tänkte Kiruna, Kenya, ja, ni vet. Så att jag suger på det, och nu är det städer. Men i hela världen eller bara i Sverige? Nej, hela världen. Okej. Okay. Paris. Göteborg. Stockholm. Malmö. Warszawa. Norrtälje. Helsingfors. Stockholm. Mariehamn. Lund. Wien. Var är Lund? Var är Lund? Umeå. Bangkok. Phuket. Va? Phuket. Det är för fan ingen huvudstad. Nej, det var inte huvudstad. Rom. Milano. Gotland. Är det en stad? Nej. Nej, men varför så tänker du efter då? Eller varför fortsätter du? Nej, men det var det. Gotland är ju... Ja, det är ett land. Nej. Det är till Gotland. Vilken färg har Gotland på flaggan då? Ja, men flaggor kan inte ju. Men varför heter det Gotland då? Men varför är det Öland? Ja. Vad
fan det är. Du kan inte heta land om det inte är ett land. Får du väl heta stad? Djur. Va? Djur. Mm. Och nu bara så här så att du vet, inte typ så här golden retriever, utan då ska det vara hund. Alltså du får inte säga raser inom det så. Okej. Okay. Kör. Apa. Hund. Katt. Marsvin. Orm. Kanin. Råtta. Hamster. Mus. Fågel. Fisk. Eller mitt emellan. Nej, förlåt. Kamel. Lamm. Lama. Älg. Ko. Rådjur. Gris. Vildsvin. Rådjur. Minigris. Sa du rådjur? Nej. Nej, jag tror inte det. Nej. Minigris. Men det är väl för fan en gris ändå. Nej. Jag sa gris, du kan inte säga minigris, du kan säga skitstor gris. Nej. Jo, nej. Det finns någon som heter minigris, är det? Ja, jag har sköldpadda. Ödla. Krokodil. Alligator. Panda. Isbjörn. Säl. Brunbjörn. Men du kan inte, det är det här jag menar, du kan inte se olika sorters björnar, du får säga björn. Inte isbjörn, brunbjörn, ja, men... grislibjörn. Jaha. Tvättbjörn, eller får man det? Ja. Tjej... Ja, jag vet inte, okej, vi fortsätter. Vem brunbjörn. Var det? Så har du brunbjörn? Ja. Okej, då säger jag grävling. En svartbjörn. Ja, men då, nej, jag tycker... Ja, oj. pingvin. Pelikan. Noshörning. Elefant. Flodhäst. Lejon. Giraff. Tiger. Nu har det gått för lång tid, tycker jag. Men alltså brunbjörn, svartbjörn, det är bara... Jag leder med 3-2 nu. Nej, fast jag tycker inte det egentligen, men okej, jag är snäll i dem. Men du sa ju pingvin, det är fågel. Men de flyger ju inte. Det är väl en fågel. Ja. Länder. Börjar du? Jaha, Sverige. Finland. Thailand. Polen. Danmark. Schweiz. Lettland. Frankrike. Estland. Litauen. Nej, jag ska fan. Nu tappar jag mig. Ryssland. Luxemburg. Irland. Vitryssland. Afrika är en världsdel. Ja. Jag antar att jag vann den här också. Vi kan uppdatera ställningen. Du sa 4-2 till mig. Har du tagit någon av mig? Nej. Ska köra alla lappar? Ja. Fan vad vackert om du... Skönhetsprodukter. Vad har vi det? Ja, men allting inom skönhet. Jag börjar. Concealer. Läppstift. Foundation. Mascara. Puder. Parfym. Ögonskugga. Torrschampo. Okej, okay. Nagellack. Nagellacksborttagning. Nej! Det tycker inte jag gills. Nagellacksborttagning, det är väl inte direkt... Eller? Nej, för då kan man säga allting som tar bort... Nej, nej, den gills inte tycker jag. Vad är jag? Filmer. Oj. Okej, okay. Är du beredd? Men sitt inte slått bak! Okej. Okay. Filmer. Då säger jag Oliver och gänget. Lejonkungen. Bernhard och Bianca. Kejsarens nya stil. Loll. Bilar. A Walk to Remember. Alien. Titanic. Rovdjuret. Insidious. Conjuring. Skulle jag säga. Beethoven. Annabelle. Fuck you. The Sinister, Sinister, jag vet inte hur man kan. Djungelboken. The Orphan. Jag gillar att jag började med så här barnfilmer, sen blev det skräck helt plötsligt. Mina favoriter liksom. Men det är nej, jag har förlåt! Sluta fuska. Du ska markera dem som du... Nej. Vad är tjejnamn? Ja, men vet inte vad tjejnamn är, typiska tjejnamn. Och sen, ja. Se då. Ska vi börja? Ja, men ska vi hoppa en viss bokstav? För annars finns det så jävla mycket. Ska vi hoppa en viss bokstav? Nej, men, man blir stressad när okay, man kör då. Isabel. Oj, Angelica. Alexandra. Isabella. Andrea. Frida. Freja. Linnea. Agnes. Mia. Emma. Alice. Lena. Va? Lena. Therese. Caroline. Ja.
fan, det finns ju mycket som helst. Jag bara, vi behöver inte ha som... Fan! Varför sa du stopp? Det finns ju så jävla mycket namn. Ja. Ja. Mm. Killnamn. Beredd. Jo, jag ska ha det. Gustav. Fridolf. Alexander. Adolf. Sixten. Nils. Oscar. Bernd. Elias. Hans. Gunnar. Leif. Bengt. Jimmy. Lars. Torbjörn. Ove. Tobias. Jag är helt säker på att jag skulle äga ut dig. Varför blir det så här? Jag blir så irriterad. Jag har så mycket namn i huvudet. Jag tänker bara typ... Nej. Grönsaker. Va? Grönsaker. Tobbe. Ja, men jag vann direkt. Va? Men jag skojar, du ska ju till och med börja. Men jag började sist. Men det är den som tar lappen. Aha. Som börjar ditt lilla... Tomat. Är det grönsaker? Ja, gurka. Maskros. Vad fan? Kan du förlora direkt? Maskrosblad. Men det kan man äta. Ja, men det finns att köpa så här. Ska du gå in på Coop och ha en maskrosblad? Efter en grön. Du vill säga tomat. Ja. Det är bara för att du inte äter grönsaker. Ja, det är giftigt. Jag tänkte säga morot, men det är väl egentligen en rotsak. Ja. Ja, men lugn. Fan, vi har bara... Oj. Vänta, vad står det? En, två... Hur många du? Fem. Jag med! Serier. Orange is the New Black. Family Guy. South Park. American Dad. Det skulle jag säga. OC. The Simpsons. Desperate Housewives. Du behöver, vad fan heter det? Enid. Fan! Jävla skitgrejer. Frukter. Det kanske är lite svårt också. Ja. Och bär, nej frukt, nej vad heter det? Banan är ett bär. Mm. Mm. Äpple. Päron. Mandarin. Melon. Apelsin. Clementin. Nektarin. Vindruvor. Persika. Persika säger man. Plommon. Vindruva. Sånt gör det. Eller tänkte jag bara på det? Det tänkte jag på. Grapefrukt. Drakfrukt. Stjärnfrukt. Kiwi. Men det skulle jag ha, det tar ju... Det blev det... Äpplepäron. Det finns faktiskt något som heter det. Ja, okej. Okay, det tog för lång tid. Ja, men jag tänkte säga kiwi och så tog du det, så då tappade jag det. Är det jämnt? Är det... Men vänta, kan ens, någon ens innan på det här? Jo då. Nej, inte. Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Behöver man ojämnt antal? Ja. Egentligen. Men då får vi hitta på någon ifall det blir. Jaha. Ja. Är det du eller jag? Det är du som ska ta. Klädesplagg. Då börjar jag. Jacka. Byxor. Kofta. Underkläder. Ja, fast det är ju inte ett plagg. Kan man ju säga ytterkläder. Jaha, men då säger jag kalsonger då. Ja, men vadå, får du ändra det? Har inte du redan förlorat? Nej. Okej, jag är snäll. Vad sa du? Kalsonger? Mm. Trosor? BH. Strumpor? Linne. Kofta? Sa jag det? Du vet inte. Eller tänkte jag det? Men du måste ju också hålla koll. Hoodie. Va? Hoodie. Hoodie. Kjol. Klänning. Leggings. Linne. Det har du sagt. Har jag? Mm. Fan. Okej, vinner du den här så vinner du hela rummet. Ja, annars får vi hitta på någon alltså. Färger. Mm. Svart. Va? Svart! Det är egentligen ingen färg. Svart och vit är inte färg. Ja, men... Okej då, vi tar det som färg. Ja, men om man går in till en bil och ska köpa en bil. Ja. Så väljer man färg. Ja, men det är inte så... Svart. Men... Nej, det är ingen färg vi har. Men nej. Vi kan ta den ändå. Nej, ja, men det är egentligen skitsamma, okej? Vi tar dem som färger. Du sa svart, och säger jag vit då. Röd. Blå. Orange. Grön. Rosa. Röd. Limegrön. Aprikos. Turkos. Gul. Lila. Nej, jag ska säga det. Någon annat. Jag tog det inte lite lång tid där. Nej. Nej, det tog väldigt lång tid för dig. Ja, men jag trodde du redan vann. Men är det lika nu? Ja. Ska jag köra sten, sax, påse med Savilla? Nej! Jo! Nej, säg en kategori. Nej, inte bilmärken. Ta inte det. Jo. Bilmärken. Nu kommer du vinna. Men ja. Sätt dig fram! Bilmärken.
Börja, du får börja. Nej, du sa det. Du, men du kan få ett handikapp och börja. Så säger man inte. Volvo. Saab. Volkswagen. Audi. Opel. BMW. Renault. Ferrari. Fondy. Fondy. Fonda. Vadå Fondy? Fonda. Nej, Honda. Jag vann. Jag vann. Jag skulle säga Ford tror jag, men det blev Honda. Nej, Fonda. Jag vann. Ofta du vann en tävling. Ja, jag vinner. Det är nästan pinsamt. Ja, du trodde det skulle krossa mig. Ja, alltså jag trodde det skulle bli typ såhär 8-1 typ. Ja, hur går det? Nej, men det var ju kul. Ja, jag vann. Tumma upp om ni vill se mer av mig i Isabels videos. Nej, du får inga tummar upp. Ja, men... Skoja. Nej, jag gör det. Så ska vi se vad vi hittar på nästa gång, vad vi ska vinna. Du var inte lika stel, så det kanske var för att vi gjorde någonting, för annars kan du bli lite stel i mina videos just för att du är ju inte en stel person, men sen när jag tar på kameran, då bara, du är rört. Ja. Men jag förstår. Ja, men nu säger vi hej då, nu ska vi gå och dricka öl. Ja. Ja, ni hejdå. Får det. Ni får det så bra. Ja, jag också. Hej då. Tack så säger jag hej då.